Vi har inte åkt i båt, det ser faktiskt ut som båt. Det var fantastiskt ställe vi fick. Så, jag har aldrig bott på camping. Och den här är inte riktigt vanlig camping heller. Jag köpte en öl i Konsum. Faktiskt, jag köpte den själv. Det är riktigt spännande. Jag hade tänkt att köpa något annat, men det fanns bara halvflaskor utav allt. Jag ville ha mini, men jag hade så underbart. En av mina absolut skönaste semester. Ingenting. Jag bara njuter. Vi har inte kommit långt heller. Vi har åkt på en liten skrubbig udde i Estland. Inte ens den delen som alla säger är finast, och det är jättefint. Och har vi kommit 2,5 mil idag? Men vi har åkt ut och in till olika ställen och de har varit... Nej, men i alla fall så är det jättehärligt. Nu är jag på min lyxsemester. Parkerat den här fantastiska husbilen. Ja, vad är det? 15 meter till vattnet. Hördes? Jag tänkte jag skulle köpa mig en whisky, men de hade bara handlitor. Och mor har köpt... Hon har köpt sånt här för att hon säger att sånt gör kampare. Förstörd. Jag kan titta med ett öga. Det ser ut som du bor i värsta Hawaii. En brygga som man kan gå ut. Och då är den fast. Mor shoppar. Det är sånt man har hemma när man går mellan huset och gården. Smart. Och så har man sockor och kjol. Mm. Det ser ut som en äkta. De är smarta som attan, tycker jag. De finns liksom inte. Alla har dem. Kostar de då? Försöka att du får. Ja, men gummor är det som ska ha det. Jag vet inte om farbröder får ha det. Alltså inte. Det är gummiskor. Precis. Här är det som korsårssamhället. Oj, men där uppe har de blommor. Och där är de här fina gummorna jag sjunger med. Väg 339. Hem, sylt och kompotten. Och det är en fin lekplats mitt i allt. Jag blir luktgripen. Jag blir ledsen liksom. Men ingen svensk vet det här. Hur otroligt likt landskapet är, att Östersjöbotten går upp här och att allt är exakt... Men så menar jag, och sen får man bo i Sverige någonstans. Det är väl för jag har varit... Öland är så mycket barndom för mig. Ja, för det liknar ju inte västkusten. Nej, för de hade ju inte upplevt detta. Nej. Utan detta är barndomsminnen och dofter. Jag vet inte vad det står där. Nej, det kanske står verkligen vad som helst där. Jag tycker... Oj, grillade det där inne. Nej, Malin. Det är inte roligt längre. Det är 7 minuter kvar. Men det händer ibland att de gör i sista minuten. Det har hänt några gånger. När alla ger upp. Okej, jag är i den fantastiska naturen. Men så hör jag någon som stör. Det är min mor som spelar på fotboll. Hon är på fotboll. Hon orkar varken se eller höra. 2-0 till England. 30 minuter kvar. De har chans. Annars förlorar jag 500 kronor till Johan. Han är min bank. Det är synd om honom. Varför? Det är hans kille. Jobbigt. Jobbigt. Jag tycker jag är glad att jag slipper se honom.
hade fått ett fint jobb i byn. Inte bara vad det gällde den socialistiska revolutionen med åtföljande stabilisering av sovjetmakten, utan också för förverkligandet av den första deporteringsvågen. Ändå kunde ingen, inte ens i det värstaste mardrömma, tänka sig att allt redan var så gott som förberett i Kremls korridorer. Inte bara vad gällde den socialistiska revolutionen med åtföljande stabilisering av sovjetmakten. Mycket jag inte förstår. Just nu ligger jag och läser om tyskar som varit bosatta i Lettland, Estland, i Lettland, och som tyskarna kallade hem inför andra världskriget för att strida. Och de fattade inte alls att de skulle göra det. För de kände sig som lätter. Och så rörigt.